skriva. Backa! Backa! Kom igen nu! Bra, Fröje! Upp på boll! Basketball, white face! Håll upp! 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 Thank you.
Gör det då! Det är lite mer nästa gång. Fint spel, killar. Fint spel. Spel, Erikslund! Bra spelat, Erikslund! Jag beredde på att sätta upp det direkt! Spela tillsammans! Vår barn! Sitt tryck! Du får ge en misstryck. Backa! Alltid!
Såna här. Sätt en min. Har vi den med oss? Vi har många som kopplar såna där. Den är bak. Ja. Filmar du förra matchen också? Ja. Filmar du förra också? Förra matchen? Ja, vi gjorde första. Vad är det som tycker jag? Vi gjorde första matchen blev det jag tycker. Ja, fast det gör väl ingenting. Jag får det träna på det. Ja. Sitter Björk i sitt skit? Det är bra! Bra, Olof! Hjälp! Ut med bollen snabbt nu då! Titta upp, Patrik! Lägg upp, grabbar! Bra! Sebastian! Fortsätt! Få ut bollen! Papp! Och rakt på han då! Över! Bra, Andreas! Hjälp! Boll efter! Back, Leo, back,
Bra spelat! Alexander! Alexander, kom ihåg! Vänta, om det är så. Härligt! Snyggt David! Snyggt Axel! Kom igen nu grabbar! C'est mieux là déjà. Non, il écoute pas. Il écoute pas. Du kommer med. Kör Rosse! Go!
Titta!